Hej! Tjena! Vad heter du? Filip Fiksäter. Hur gammal är du? 19. Varför söker du till Idol? För att jag vill bli artist. Och älskar hålla på med musik och har gjort hela mitt liv så länge jag kan komma ihåg. Vad tänker du sjunga? Jag tänkte ta en stol om det är okej. Ja, det kan du ta. Ja, vad bra. Sen tänkte jag sjunga Latch med Disclosure. Ser stark ut. Ja, jag jobbar på gym. Du jobbar på gym? Ja. Har du lika stark röst som de starka armarna? Ja, det får vi se. Det krävs den här låten. My heart out when the rest of me is down, and you enchant me even when you're not around. And if there are boundaries, I will try to knock them down. And I'm latching on, babe, now I know what I have found. I think we're closing up, and could I lock in your love? I think we're closing up, and could I lock in your love? And now I've got you in my space, I won't let go of you. I got you shackled in my embrace, I'm latching on to you. And now I've got you in my space, I won't let go of you. I got you shackled in my embrace, I'm latching on to you. Nej, du har inte gjort en... Ta det här, sjung en låt till, jag hör att Anders tvekar. You and me, we made a vow, for better or for worse. I can't believe you let me down, but the proof isn't the way it hurts. For months on end we've had our doubts, denying every tear. I wish this would be over now, but I know that I still need you here. You say I'm crazy, 'cause you don't think I know what you've done. Jag vill absolut se fortsättning på dig. Jag kommer säga ja, jag också. Ja! Välkommen till slutet. Jag är glad. Tack så jättemycket. Tack ska du ha. Knäck baggen nu. Nu får du knäcka mig.